det är inte bra för oss att störa och stänga in oss. Då går jag ner i vikt och sköter inte jag mig. Så jag vill helst inte försöka isolera mig för jag vet hur det blir. 25-åriga Sofia Hellström har levt med ätstörningar i flera år. Och för den som har den här sjukdomen så kan coronakrisen göra situationen ännu värre. Hamnar man ensam i isolering under en längre tid så kan det öka möjligheterna att kontrollera maten. En stor risk är att gå tillbaka till destruktiva mönster. Och när vi blir stillasittande eller blir isolerade så kommer de här jobbiga tankarna, ångesten kommer tillbaka. Tor Rutgersson arbetar på Riksföreningen mot ätstörningar. Han har själv lidit av sjukdomen när han var yngre. Och då bodde jag hemma. Hade jag bott ensam så tror jag att jag liksom hade kunnat gå in i destruktiva mönster utan att någon märkte det, och att jag hade liksom utnyttjat det. Och det är fel ord, för det är inte ätstörningen hade utnyttjat det. Och det finns anledning att stanna hemma just nu om man lider av ätstörningar. Människor som är drabbade av ätstörningar kan vara en riskgrupp. Till exempel om du är underviktig så har du ett försämrat immunförsvar, vilket gör att du är då speciellt sårbar för covid-19. Och det har lett till att många saker är inställt eller har flyttats till någon slags digital lösning. Alltså jag har försökt tänka så jättemycket på det. Men visst, jag kan vara lite rädd kanske om någonting skulle drabba mig. För om jag skulle bli sjuk, då vet jag att du ligger risigt till, som jag är på undervikt.